Ja. Vad fan, nu ringer han mig. Hallå? Ja, hej. Jag får pausa kameran för jag skulle precis börja filma. Ja, då ska vi börja med ett nytt projekt. Och det är anledningen till att jag står här borta vid materialet. För att se vad vi har att jobba med. För vi ska göra ett justerstag till de här stämpeln som vi håller på att sätta upp där nere. Så vi kommer behöva justera dem i två. För att jag ska kunna jobba själv och kunna justera dem i båda ledderna. Utan att någon står och håller och sånt. Så ska vi göra ett justerstag. Och tanken är som så att vi ska ha en liten, eller 40 balk typ. En bit på 1,20. Och sen så en mindre bit av en mindre balk. Eller ja, lika lång bit av en mindre balk som ska gå i så. Och sen ska vi göra hål. Ja, den ska vara längre än den här såklart. Men så ska vi göra hål så man kan justera det lite grovt. Sen ska det vara en gängstång i varje ända. En högergängad och en vänstergängad. Så man kan justera dem i de ändarna också. För svinjusteringen. Så att ja, vi får se om vi hittar något material. Jag har hittat den här hittills. Men den räcker inte till båda. Så vi får se om vi... eller ja, vi kan inte ens ha dem till båda kommer jag ihåg. För det kommer jag på. Så att den ena måste ju vara mindre. Så vi tar den här och så försöker vi hitta någon som är mindre också. Så, då har vi varit och plockat fram lite virke. Det har blivit lite ändrade planer. Istället för en balk så tar jag 2 stycken rör. Vi har ett vanligt rör och sen har vi ett galvat rör. Det funkar, det är bara att slipa av galven lite så kan man svetsa det. Och tanken är då att det röret ska gå i det röret. Och sen så ska vi ha hål, en sån eller någonting i båda rören så man kan justera det lite grovt så. Och sen så i ena ändan på det här röret har vi en vanlig gängstång. Och så svetsar vi en mutter i änden på den. Så att den kan gå in och ut i den här helt enkelt. Och sen så på den här så har vi Klas beställt en vänstergängad gängstång. Så att den ska i här och svetsas på. Och det är egentligen det som är tanken till att börja med. Sen ska vi sätta på en liten klyka och en fot och så. Men ja, vi börjar med det. Så axeln ska in i hålet. Så är axeln. Om jag säger axeln. För det är en gängad stång. Ja, det är axel, gängstång, din mamma. Så den ska in i hålet ungefär. Jaha, okej, nu fattar jag. Det är 3 åldershumor här, okej. Ja, den ska in så här i hålet, Björn. Inte som jag brukar göra på kaffehästar. Ja, tyst nu. Då går vi och kapar detta. Där borta. Så, nu är vi här borta. Men ni får följa med, kom. Så, bra. Men vi kör från den här vinkeln. Einar så här för mycket på benen. Ja, nu ska pappa visa hur man använder sågen. Så, då slänger vi upp det så sågar vi. Så, då delar vi den på mitten. För vi ska nämligen göra 2 stycken som jag kanske inte nämnde. För vi ska ha en i varje ledd. Så att vi ställer in sågen rätt. 0 grader ska det tillbaka till. Så. Så sänker vi ner och ser på att det är på rätt streck som jag har gjort. Då drar vi åt. Höjer upp lite så att det startar i materialet. Så. Så kör vi. What? Jaha, det är klart. Så. Så såg vi den större. Så, då kör vi den också. Då har vi de 4 bitarna klara. Vi rullar av dem lite snabbt bara. Så, då är tanken att vi ska borra hålen i dem. Så jag ska bara ritsa upp det lite snabbt så ska vi borra det.
Det var lite av den anledning som jag hellre använt balkar än rör. För det är så himla pilligt att få hålen rakt på ett rör när man borrar. Som ni kanske känner till. Om man inte har någon fixtur eller någonting när man gör det hela. Men vi gör det på frihand eftersom jag är proffs. Så jag ritsar upp det så borrar vi sen. Så då ska vi ta och borra hålen då. Så vi sätter igång. Det finns inget att vänta på. Så då sätter vi igång och borrar. Så, då har vi en liten flöjt man kan spela på. Och har man tur så dyker Björn upp i vedbacken där borta. Så, då har vi en hel radda här med hål på den första. Så vi tar bara en försänkare och fixar till kanterna på hålen lite. Man kan även köra där i pelarborren, men det går fortare så tycker jag. Det ska mest gå fort på så vi kan börja sätta upp dem. Vi får slipa bort galven på muttern bara för att kunna svetsa den, så vi gör det. Så, då har vi fått bort galven så vi svetsar på den. Så, här har vi den vänsterhängare. Så den måste så. Och här har vi den andra. Bara kolla så här, verkar bra. Ja, bra. Vi ska kapa av den här bara. Så att vi kapar av den lika lång som den här är helt enkelt. Tänker jag. Vi lägger den så bara, så drar ett streck där så kapar vi den. Den här gängstängen brukar alltid vara jobbig att rita märken på som syns. Jag brukar alltid bara ta en liten bit maskeringstejp. Det blir lättare. Nu ska vi se. Så långt kommer gängerna. Då tar vi lite extra. Ja, det är bra. Så, då har jag gjort som så att jag har satt på muttern på gängstången. Precis ut i änden på gängstången bara. Och så har jag trätt in den i röret. Och så har jag satt på röret, eller den in i röret helt enkelt. Bara för att hålla muttern rak hela vägen, eller vad man ska säga. Så att inte gängstången tar i väggarna på den här sen, eller vad man ska säga. Så jag har tagit fram utsuget här bara för att det kan vara lite galv kvar. Så ja, vi svetsar det helt enkelt. Så, då har vi fått den svetsad i rätt ände. Så nu kör vi samma på den andra bara. Och så kör vi på sen. Så, till det större röret hade Claes beställt en hylsa istället. Så då slipper vi svetsa på en mutter. Så det är en sån vänstergängare som ni ser. Så ja, vi svetsar på den där helt enkelt. Om du är sån som slipar elektroden varje gång efter att du har doppat den, så antar jag att du byter kalsonger varje gång du har fisit också. Så du byter kalsonger varje gång du har fisit alltså? Jag doppar den precis, jag slipar den inte. Jag är rock'n'roll, förstår du. Jag är hardcore. Det är bad alltså, du boy. lät dig svetsa nu med stiger för förhud, så slipar du ju hela tiden ju. Du, tyst på det bara. Den dagen du kan svetsa någonting med tigg så lyssnar jag på dig också. Så, då är helgen slut. Så är det måndag igen. Så att, då får vi fortsätta med projektet. Så, vi ska nu bocka 2 stycken klykor som vi ska ha, som vi kan liksom sätta på själva stämpeln. Om ni tänker att det här är stämpeln så är det 2 klykor som ska gå upp på så ska man kunna sätta en bult igenom på baksidan. Så jag hittade 2 stycken bitar plattjärn här som verkar bra, så jag ska klippa dem här till 480 långa. Och så ska vi bocka dem till 2 stycken ut. Så vi gör det. Ja, jag ändrar mig lite, så vi gör så att vi gör den här klykan genom att vi klipper upp separata bitar och så svetsar vi ihop dem, för det blir lättare med hålen då, så att vi klipper redan.
Så, nu är de ihop, så nu är det bara att borra. Så, då var det färdigborrat där. Nu slipper vi bara bort nästen, så kan vi ta isär dem. Jag har lagt lite plåtar och en balk emellan för att få det rakt här bara. Eller få det någorlunda bra. Så, då har vi den här klikan här, eller gaffeln eller vad man ska kalla det. Så sätter vi på den här gängstången här. Och sen så i andra ändan på den andra gängstången så kommer ju foten komma sen då. Så att... Så har vi de två plåtarna som ska vara fötter. Så att vi borrar bara ett hål i varje. Nu ska vi se. Jo, först tänkte vi ha en ledad fot. Så va? Men Claes sa det att det är lika bra. Vi bara kör så enkelt som möjligt. Så att vi svetsar på den här 45 grader typ bara. Och det är bara på ett ungefär. Så att jag tänkte ta den här och bara slipa till den så den typ är 45. Och så sätter vi den typ, ja så blir det då. Typ på mitten. Och svetsa på den. Så då ska vi se. Den här, nu har jag skruvat i ovandelen på den. Ska vi skruva i underdelen. Ta lite prins. Så. Man kan ha en lite utskruvade varje ända, så har man lite justermån. Så nu ska vi bara ut i fält och testa den helt enkelt. Så att vi går och gör det. Jag kommer p***en Ronny. Så, nu ska vi se här. Nu ska vi testa de här då. Då sätter vi en i, ska vi se, en i den här ledden. Nu undrar varför jag rör mig lite stelt, så är det för att jag trillade med elskoten i morse. Och tog emot med enbart vänsterarmen, så jag vet inte vad det är, men lite svullen. Ja. Så, då har vi den ledden. Så drar vi i en fransk skruv, eller vad de heter. Så. Ja, det får räcka. Så, bra. Så tar vi andra ledden. Så. Sätter vi en bult här så den inte skällar ner. Då sätter vi på vattenpassen. Ett så. Och ett här. Ja, då ska vi se. Så jag drar fast en fransk där också. Så kan vi börja justera. Som ni ser så var jag nere i verkstaden och satte på sån här handtag också, så det blir lättare att justera. Nu ska vi kolla vattenpasset. Med andra ord så behöver jag ha in den här. Den måste komma in. Eller nej, tvärtom menar jag. Snurrar åt det här hållet. Så den ska bortåt. Nu kommer bubblan. Så det börjar närma sig. Då har vi den perfekt. Då kör vi andra ledden. Så, jag kollar vi bubblan här då. Och då måste den måste ju komma hit, känns det som. Så att då måste vi ha ihop det med andra ord. Oj, fel håll då va? Ska vi se här. Ja, så ja. Se, nu borde den börja komma snart här. Ja, nu har vi den nästan där. Snurrar bara lite till då. Det här är bra, så vi kollar så att den andra är bra fortfarande. Vi ser, justera den lite. Ja, vänta, nu åkte den iväg va? Så, ja. Där är den. Är den perfekt? Oops.
Och där är den perfekt. Så då fyller vi på med grus och så packar vi det. Jag kör med en liten spade bara för att få ner det gruset ända ner så. Så, jag kan ta två. Ta en till, sen kan vi packa det. Så, tar vi den här. Nu ser jag gjort en liten sån form på den. Så vi ska se så att vi... Vi ska se inget ändra sig. Så, den ändrar sig pyttelite men det verkar bra. Den är bra fortfarande. Så. Fyller vi på med lite till grus. Så. Så, nu tar vi det sista. Det som är bra med de här stagen är att om man råkar bunka och den ändrar sig lite bara så kan du justera till den med de stagen så den blir perfekt. Och så fortsätter du bunka så sätter den sig i exakt rätt läge. Ja, då vill jag klara med det här projektet så jag får tacka för mig så får ni kika på. Jag tänkte göra ett omtag här för jag var inte nöjd med hur jag sa det men jag vet att Claes kommer ta med det här så att man kan inte göra någonting här i världen utan att han ska förstöra. Ja, min arm. Då vill jag klara för nu med det här. Det blev ett bra projekt. Det blev bättre än vad jag trodde till och med så att ja, vi återkommer när vi har börjat sätta upp solcellerna och så också. Så ni får ha det gött. Ha det. Hej! Ja, då var vi klara för denna gången. Ja, det blir bra faktiskt. Enkelt att justera så den blir raka så här. Så att jag är faktiskt nöjd. Så att ja, vi ses vid nästa projekt. Ni får ha det. Hej! Ska vi se, då är det ultimata testet om den är stabil efter man tagit bort stagen också. Så att ja, det ser inte så mycket. Det rör lite löst men... Ja, det är bra. Och den kommer sätta sig ännu mer när det regnar och så va. Så att ja, vi går vidare till den. Fast det får inte ni se utan vi syns ju i nästa projekt.